Jag ska säga så här innan vi avslutar det här programmet, det är att det är rätt unikt med den ansats som vi samlar ihop det här på. Att de tre organisationerna, Entreprenörsforum, Foret och Leading Healthcare, valde att gå ihop och göra det här är unikt. Men som jag också tror har börjat för att vi har fått en väldigt både bredd och djup genom dem. Både egna kompetenser som finns i de här tre föreningarna, men också de forskare och andra som har lyckats delta i det här arbetet. Det har varit ett antal rapporter som vi har presenterat, och jag tycker var och en av de här rapporterna är ett väldigt viktigt bidrag. Referensgruppsarbetet har också präglats av att vi har varit en bred samling, och ibland kanske man kan kalla det spretig, jag vet inte. Men framförallt har det varit otroligt roliga diskussioner. Och min känsla när jag gått på de här referensgruppsmötena är någon slags energikick. Det här med att få sätta sig ner och diskutera tillsammans, vrida och vända, få forskarnas syn på de olika dilemmana som vi ser i välfärden, är i sig väldigt betydelsefullt, och kanske man skulle önska att fler som de som är verksamma i välfärden fick den möjligheten att få lite djupdyka, få byta erfarenheter utan att det handlar om att man går till beslut direkt. Jag hoppas att den här eftermiddagen verkligen känns som att vi tar ytterligare en energikick i det här. När jag tittar tillbaka på de här rapporterna som vi har gett ut under de här åren, så känner jag att det är bara början. Många av de här rapporterna ligger kanske lite före sin tid. Det är inte så säkert att vi ännu kan se vad det blir för effekt av dem. Men jag är rätt övertygad om att det här kommer att spela roll för många år framöver. Det jag möjligtvis kan känna som en oro, och det är också utifrån min erfarenhet att ha varit aktiv i välfärden under många år, nu i apoteket och tidigare vårdförbundet, är att vi har en tendens i Sverige att sätta oss ner och ta fram bra underlag, bra rapporter, och sen är det ingen som har ett ansvar för att gå vidare med det. Det är ett ledarskap. Titta på Daniel, alltså Stockholms läns landsting. Det är inte bara politiken, utan det är minst lika mycket tjänstemän. Men det finns ett ansvar att ta till sig de nya tankar som faktiskt finns där. Och i de här rapporterna finns det både helt och delvis saker som man faktiskt kan göra redan idag. Men jag hoppas att det också blir en fortsatt diskussion och debatt. Stort tack till er tre som valde att starta upp det här. Men egentligen minimalt med resurser, så har vi lyckats få väldigt gedigna rapporter. Bara det tycker jag är värt någonting extra. Det går att göra mer än vad vi tror. Vi som är här idag tycker jag har ett ansvar för att fundera på vad blir mitt bidrag för att kunna genomföra förändringar i välfärden som leder till att vi faktiskt har en ännu bättre välfärd imorgon än vi har idag. Jag tänkte inte bli så mycket mer långrandig, utan stort välkommen till eftermiddagen, och jag hoppas på en bra dag. Tack! Tack så mycket för det, Eva. Och, tack så mycket för att det är så många som är här, att det verkar vara någonting som engagerar det här. Jag ska bara säga så här, att hashtaggen är Uppdrag välfärd. Det är små bokstäver. Den kommer upp när vi börjar skriva. Så jag hoppas att någon twittrar i alla fall om det här. Det är lite modernt att göra det. Är bra. Jag tänker inte göra det när jag står här. Jag heter Hans Winberg och jag är generalsekreterare för Leading Healthcare, en av våra tre tankesmedier. Och vi kommer att få träffa de andra två tankesmedierna i detta pass, när vi tänkte att vi ska dra rapporten lite snabbt för alla som inte har hunnit läsa den på första halvtimmen som den har funnits i tryck. Den kommer inte på mig, som vanligt. Och sen ska vi få kommentarer om tankesmedjan Arena Idén med vår utbyte. Och sen får vi se, ni kan ju förbereda er sen, så får ni vifta, så kommer ni få en mikrofon, vad det blir. Så jag hoppas att ni samtalar här, och jag hoppas att ni fortsätter att ta med det här samtalet. För som Eva sa, så är det här, det är som man vill traditionell igen. Alltså, det här är inte slutet, det är inte ens början slutet, det är möjligen slutet på början. För att när man ställer sig en sån här fråga, hur ska välfärden
Utföras, organiseras, styras, utvärderas. Så det är inga lätta frågor som vi ställer. Det var ingen lätt utgångspunkt som vi tog när vi skulle göra det här. Det vi kände på olika sätt var att det är någonting som hackade i debatten. Samtalet om framtidens välfärd är lite ibland för enkelt, ibland för polariserat, ibland slåss man om skuggsaker som faktiskt inte har betydelse för elever, patienter, de som bor på äldreboendena, oss alla som medborgare som kommer att behöva det. För det är någonting vi har gemensamt, det är att vi alla är patienter, har varit eller kommer att bli. Och det här har vi då tagit till oss, och det var en grund i det när vi började med det här, det var att men varför inte låta då, vi ska nu ha ett forskningsbaserat projekt, varför inte låta olika forskartyper möta det här? Då finns det ju makroekonomi, det finns mikroekonomi och det finns företagsekonomi. Det är så att säga tre huvudgrenarna för det ekonomiska stället. Vi blandar ihop dem, vi är lite oklara på var det är någonstans som vi gör. Och vi representerar de här tre områdena, de här tre tankesmedjorna. Och det var det var liksom en utgångspunkt att låt oss då försöka göra det här tillsammans och se vad det är. Låt flisorna ryka i bordet när vi sitter och diskuterar. Och så ser det ju faktiskt ut. Och se vad man kan fluffa det. Tre fokusområden har vi haft med det här. Dels policy, styrsystem där. Sen ledning, där det också finns styrsystem. Och sen hur vi ska få till innovation och dynamik. Men det intressanta i det här är ju, vad händer i färdighetspunkten av de här? Och det är där vi började leta när vi letade, vilka forskare har något att säga om det här. Och det här är ju att samla ihop, alltså att katalysera forskning, det är inte forskningsprojekt. Som Eva sa så är det 8 böcker som är skrivna med relativt små resurser. För alla, den nuvarande regeringen har kommit där, men för alla andra så kan man säga att det är väldigt billigt i sådana fall. Man får väldigt mycket bang for bucks på ett ganska kort tid. Men det här är färdigpunkterna som är intressant. Och där är också det som har varit vår metod. Att i skärningspunkterna, både i vad som händer i välfärdssektorn och mellan oss tre som representerar olika forskningsområden och den referensgrupp vi har haft som speglar en bred välfärdssektor med alla dess delar. Väldigt heterogen, väldigt komplicerad, vi vill ändå sammanfatta det hela tiden på någonting. Och det är vad vi har försökt göra. Och till slut, voilà, när forskare håller på i olika dilemman. Andreas Bergström heter jag och jag är vice vd på tankesmedjan Progress, som alltså är den andra av tre tankesmedjan. Och som ni har sett i rapporten så handlar det om 6 stycken dilemman. Och jag kommer att prata lite om några av dem och sen så kommer vi att avsluta med att beskriva lite hur man kan hantera när det finns sådana här dilemma. Grundtanken är hämtad från Helgesson som sitter här någonstans. Där sitter du. Som kommer att prata lite senare och berätta lite om sin rapport. Det finns hela tiden motsättningar. Det finns en tendens inom välfärdspolitik att man vill dra iväg i en riktning och säga att nu ska vi styra upp och säga så här ordnar vi detta problemet. Och så drar man iväg i en riktning och säger vi kör fullt ut marknad här, vi kör ingen marknad här, vi kör personaltätheten ska vara exakt så här och så vidare. Man hittar olika styrmedel, olika sätt att ordna upp verksamheten när man ser ett problem. Och det man ofta missar då, det är att det finns helt enkelt motsättningar. Ja, fast man stänger ut barnet med barnvatten så att säga. Det finns hela tiden saker som måste balanseras mot varandra. Och det finns inte en genomtänkt lösning som funkar för alla situationer. Och vi har delat upp det här i 6 dilemman utifrån saker som har kommit fram i de forskningsrapporter som vi har gett ut. Man kan säkert göra andra uppdelningar och skära det på andra sätt. Men det viktigaste är själva grundtanken att det finns inte ett rätt sätt att utforma styrsystem. Det finns inte ett sätt som håller i längden. Utan det är hela tiden förändligt. Man måste hela tiden se att det finns en balans. Hur man än vänder sig har man ända bak. Några exempel på det här var central kontra lokal styrning. Ett typiskt exempel här är skolans värld där man under den förra regeringen har haft mycket, mycket mer central styrning av skolan än tidigare. Och det man vinner med att ha central styrning
det är att man kan lägga mycket större resurser på att utreda och fundera över olika alternativ man ska göra. Det är ju helt enkelt fördel. En liten kommun kan inte lägga några stora resurser på att fundera över hur man ska utforma systemet. Man får en högre kompetens när man utformar systemen, så att man får samma resultat. Innovationsupphandling, som vi tar upp i en av de rapporter vi har gett ut, det är så här, det är väldigt komplicerat. Det kan också vara ekonomiska resurser, därför att ingen vill gå in och göra någonting helt nytt och satsa dem på utvecklingsresurser som krävs om det är en stor central upphandling man gör. Så här är det en tydlig fördel att lägga systemet centralt. Ja, och kan man, har man en centralstyrd marknad så kan man expandera över hela landet. Det kan vi se med skolmarknaden. Där kan man expandera över hela landet. Medan äldreomsorgsmarknaden kan man det inte. Där ser varje kommun upp sina regler. Och då får olika logiker. Och det har sina fördelar på det. För att nackdelen med centralstyrning och fördelen med lokalstyrning, det är att du kan få en helt annan anpassning till den lokala verkligheten. Du kan också få konkurrensutsättning som skiljer sig mellan stad och landsbygd. Alltså om du är i en liten kommun så är det väldigt svårt att få ett fungerande konkurrenssystem, ett kundvalssystem. Rent av omöjligt på det stället. Det blir naturligt så att det kan bara vara ett äldreboende. Medan däremot i en stor kommun och när det gäller mindre verksamheter så finns det en annan förutsättning. Så där kan det vara bra att kunna fatta om sig lokalt. Legitimiteten kan öka. I en liten kommun så träffar folk faktiskt kommunpolitikerna som fattar beslutet. Det gör man inte om beslutet fattas på Skolverket eller Socialstyrelsen. Och du får en annan snabb återkoppling. Det hänger ihop med förutsättningen. Du kan direkt säga att det här funkar inte. Och så kan du snabbt göra något åt det. Det tar lång tid för signalerna på Socialstyrelsen eller Skolverket eller så. Och fel i hela landet. Storskaligt kontra småskaligt. Det kan låta som att det hänger ihop med central och lokalt, men det är inte riktigt samma sak. Man kan ofta tänka att välfärden i sig något storskaligt. Skola, vård och omsorg, det här kan vara de största storskaligt. Men själva utförandet sker ju ofta i ett möte mellan individer och i något hantverksmässigt kring som en familj. Det här är inte riktigt samma sak som central och lokalt, utan du kan ha ett centralstyrt system som samtidigt är småskaligt. Och det är ju skolan ett exempel på, där det är mycket centralstyrning numera i skolan. Men det är ändå små enheter som utför verksamheten. Och det finns också vilket är bäst. Och det är inte alltid självklart att en liten enhet är bäst, det är inte alltid bäst, självklart att en stor enhet är bäst. Men här finns en ständig motsättning. Det är, man får helt en väg att föra något annat. Och oavsett storlek så måste man samarbeta mycket, och det här finns med också i rapporterna som vi har läsa, som också kommer att presenteras här efter vår. Jämlikhet kontra individualisering. Här ser vi då, det har ju varit mycket anledning till att man har reformerat svensk värld så mycket. Vi har valfrihetssystem, vi har mycket privata utförare och så vidare. Det var ju att man under 70- och framförallt 80-talet fick ett starkt motstånd mot de stora monolitiska systemen där all makten låg hos utförarna som var kommuner och landsting. Idag är det inte riktigt så, och det finns också en kulturskillnad hos oss själva. Alltså, många är mycket mer upplysta och ställer mycket större krav. Jag vill ha det så här, jag vill ha det på ett sätt som passar mig. Det gäller i skolan, det gäller i vården. Det ser läkare, det ser lärare. Problemet, det är jättebra att folk vet vad de vill och att de ska få vad de vill. Problemet uppstår ju när så att vissa är mer högljudda än andra och vissa är bättre på att ställa krav än andra, och de då så att säga kapar åt sig en större del av kakan. Det är ju också så att det inte självklart att de som är mer högljudda är de som har största behoven. Snarare är det ofta precis tvärtom. De som säger att jag vill ha det på mitt sätt, jag vill ha det så här och så här. Och på det sättet får man lägga större resurser på dem och så vidare. Det är ofta de som egentligen har kanske de minsta behoven. Det är väldigt svårt att undvika. Samtidigt är det ju så att vi vill ju inte återgå till det gamla, där alla fick precis samma. Så det här är också helt enkelt en avvägning. Vi såg nyligen hur det etiska rådet, SMER, var ute och sa att man får absolut inte ha några tilläggsavgifter i sjukvården. Ja, då har man gått rakt ut i ena riktningen. Men som vi pekar på i en av våra rapporter om Anders Arnell, så är det här ganska komplicerat. För det som händer då
skatt, då dämpar du nytänkande och innovation. Om du säger att man får resultat in i sig för att få en lite bättre högstad till exempel. Och du får också ett informationsproblem att då kommer inte landstinget ens att informera om att den här bättre högstaden finns. För den finns inte i deras utbud. Den finns där ute om man vill ta en privata pengar. Men de kommer inte ens berätta om den. Och det är ju förstås en, ja, det är ganska tydligt. Då ser jag några vidare. Jag heter Maria Adolfsson. Jag kommer från Entreprenörskapsforum, tredje organisationen som jag gör det. Ett fjärde dilemma som jag identifierat från den forskning av de 7 rapporter vi har kommit fram är generella recept eller standardisering. Vi undviker den här, men så att det är generella recept som är ett bättre begrepp kontra utrymmet för lokal innovation. Det är ett dilemma som egentligen ska ställas i relation till hur får vi utvecklingen av vård, omsorg och skola. Utvecklingen sker oftast lokalt, initierat utifrån ett lokalt problem eller ett behov som man ser. Och det som då kan hämma den utvecklingen är just att man måste hålla sig till vissa standarder, vissa regler. Man får inte avvika för mycket utan hålla sig inom en viss ram. Och hur ska man balansera det här? Vi behöver samtidigt en konstant utveckling. Det vi också såg i en av våra rapporter är att just innovationsstyrning kan vara innovationshämmande. Och den innovationshämmande styrningen kan till stor del bero på okunskap. Man vet inte hur man kan innovationsupphandla till exempel. Och det här behövs mer kunskap och utbildning på något. Det kan också vara så att det finns en bristande incitamentstruktur presenterat i denna kring att just få fram innovation. Utveckling då, som vi säger egentligen som en slutkläm. Utveckling kräver ju frihet och flexibilitet lokalt. Att utveckla nya lösningar och metoder, men också att man har arbetssätt eller metoder för hur man sprider det här. Här kan vi ju se att det är lättare i en stor verksamhet med många enheter att sprida de goda exemplen. Men samtidigt vill vi ha de små utförarna och enskilda utförarna och deras innovationsförmåga och hitta egentligen sätt för hur man kan sprida utvecklingen med nya goda exempel mellan organisationer också inom verksamhetssektorn. Det femte dilemmat är egentligen väldigt snarlikt för föregående, men det handlar om regelstyrning kontra det professionella omdömet. Vi har en grad. Regelstyrning kan, det är en poäng med styrning, regelstyrning, på aggregerad nivå. Vi vet att vi får lika behandling. I en av rapporterna diskuterar sig det utifrån ett rättvis och jämlikhetsperspektiv. Men samtidigt så kan inte regelstyrning ersätta det professionella omdömet, professionen. Det är vikten av att i varje enskilt möte mellan elev och lärare, med en patient, så är det professionella omdömet extremt viktigt. Att det ska finnas utrymme för det. Och där är det också, om det är för mycket regelstyrning som tränger undan det professionella omdömet, så kan det hämma kunskapsutvecklingen inom ett område som instrumentlärare att faktiskt vilja vara mer driva. Men där ser vi också att en mer flexibel styrning, om vi går åt det hållet, det kräver också att huvudmännen kan ta de riskerna, att låta personalen ta ett positivt ansvar. Det sjätte och sista dilemma som vi identifierat är just informationsproblematiken. Mycket information kontra kvalitet, och jag skulle säga kvantitet och eller kvalitet i information. Kundansystemet har gett upphov till att det behövs information för att kunna göra val. Och det är också olika aktörer som gör valen. Och det är också ställer krav på att aktörerna tillhandahåller den informationen. Om vi säger aktörer menar vi då att det är dels vi som medborgare, vi som till exempel väljer en skola, att vi faktiskt också när vi har barn i vår skola ger en återkoppling på vad vi tycker om den skolan. Men också utifrån utförarorganisationen. Och information har ju den belägenheten egentligen att vi tolkar information olika, vi tar in information olika beroende på vad vi har för erfarenheter.
och kunskap i botten. Och så har vi själva personliga preferenser som återspeglas i vilken typ av information vi vill ha. Och det vissa har visat i den rapporten vi har tagit fram, det är dels att vi måste ha information som är lättillgänglig, den är korrekt och av hög kvalitet. Till det så ska den vara välstrukturerad, så det är enkelt att ta till sig den och använda den och föra den vidare. Och till viss del också måste den begränsas. För det blir stora mängder information, det kan jag önska i vissa situationer, men det ger också en väldigt hög administrativ börda för utförarorganisationerna. Det är också innan en del av rapporterna som lyfts fram just med vikten av centrala kvalitetsmått och prestationsmått som ett sätt att vara just en lätt, välstrukturerad informationsgrupp. Det är också, en av rapporterna visar också på att vad bristen på information har egentligen för påverkan för inflammat e-hälsa till exempel, att det försämrar inflammat e-hälsa. Det var de sex dilemman vi identifierat som vi ser som väldigt viktigt att ta hänsyn till utformningen, balansera. Egentligen så att stora bidraget med att börja diskutera om en dilemma är att det skapar en medvetenhet om att det finns de här olösliga inbyggda motsättningarna i systemet. Och också att ta hänsyn till dem, balansera dem istället för att försöka undvika dem. Och att jobba med ständig förbättring, det vi ser som en viktig del första. Och nu hälsar jag välkommen Bova. Okej. Ja, tack för att jag är inbjuden hit. Jag heter Boa Rudström och chef för tankesmedjan Arena Idé. Jag ska inte presentera oss särskilt utförligt utan bara säga att vill ni veta mer om vår verksamhet så kan ni gå in på vår hemsida www.arenaide.se. Det jag kan säga är att vi arbetar, min tankesmedja som arbetar med tre temaområden. Det ena är arbetsmarknad, det andra är ekonomisk politik och det tredje är välfärd och demokrati. Och det är väl på grund av det senare som jag är med här. Jag tycker det är väldigt trevligt att ha blivit inbjuden därför att vi har hela tiden försökt delta i en mer nyanserad diskussion. Vi hade någonting tillsammans, ett samarbete med Timbro. Och för er som inte känner till oss så kan vi kanske presentera oss på en höger vänsterskala där vi har stulit det här amerikanska begreppet center left, mitten vänster är väl det vi är. Så att jag är väl något slags vänsteralibi här. Det brukar ofta vara därför jag blir inbjuden faktiskt. Men vi hade ett samarbete redan 2009-2010 tillsammans med Timbro. Och jag tycker att anslaget i det här projektet och i den här rapporten är väldigt konstruktivt. Därför att inte bara nu när vi har haft en ganska snäv diskussion kring vinster utan även tidigare så blev det ganska snabbt en polarisering i den här diskussionen som jag tycker har varit olycklig, som inte har lett frågan eller ska säga problemlösningarna framåt i någon större utsträckning. Jag tror att den här rubriken, välfärden är världen bättre debatt, det är liksom en ofullständig mening, vad menar man? Och det antar jag är, en del kanske läser som att bara diskutera vinsten eller en att vi ska ligga i skyttegravar. Så, vilket jag tycker har kännetecknat debatten en hel del de tidigare åren. Möjligen har det blivit lite bättre nu. Jag ska återkomma till att kommentera den här vinstfrågan mot slutet. Jag tycker att rapporten ger en bra forskningsöversikt. Jag har en kritisk synpunkt som jag tänkte återkomma till också. Den är problematiserande. Den är väldigt
teoretisk, nästan ibland filosofisk kan jag tycka, så att kommunalpolitiker som sliter med finansieringen av äldreomsorgen kanske inte har några direkta tips här, men jag gillar ändå anslaget för jag tror att vi behöver lyfta diskussionen kring de här frågorna till en sådan nivå. Mina utgångspunkter när jag diskuterar välfärd är att försöka ändå identifiera de viktigaste problemen. Jag tänkte börja i den ändan och lyfta upp de tre som jag tycker är kanske de största utmaningarna idag inom välfärdssektorn och också då belysa det utifrån de här, några av de här dilemman som ni har presenterat här. Det första problemet som jag vill ta upp, det är ojämlikheten inom sjukvården. Ni berörde utförligt och Andreas tror jag det var som nämnde det nu som en del av ett dilemma. Den är inte jämlik idag och det finns väl tecken som tyder på att den inte heller går i den andra riktningen utan kanske att ojämlikheten ökar, vilket jag tycker är ett stort problem. Det andra problemet är skolan. För 70 år sedan tror jag det var vi införde eller i alla fall beslutade om en enhetsskola. Och tanken med det var naturligtvis att minska de här skillnaderna som det då fanns. Idag har vi, och vi har haft en bra utveckling i kanske 50 år. Men sen har vi haft, som ni alla vet, en ökad segregering i skolan, vilket är bekymmersamt. Och det tillsammans med de försämrade resultaten är det andra problemet. Det tredje problemet som jag vill nämna nu, det finns fler också, är äldreomsorgen och framförallt en oro som finns för de utflyttningskommuner, glesbygdskommuner, deras förmåga att finansiera en bra äldreomsorg framgent. Och låt mig börja med det sista problemet, utflyttningskommunerna. Alltså, ingen här tror jag hävdar att utföraransvaret när det gäller äldreomsorgen skulle centraliseras. Det hör hemma på lokal nivå. Där ligger också ansvaret att finansiera äldreomsorgen. Det finns ett inslag i finansieringen som är nationell och det är skatteutjämningssystemet där det finns en faktor som ska räknas in beroende på demografiska förhållanden i kommunen. Men det där är inte alls på den nivån att det kompenserar för de problem som de här kommunerna har. Och då kommer vi till det här problemet med central kontra lokal styrning. Om man skulle införa någon form av nationell finansiering eller delfinansiering, går det att göra det på ett bra sätt och samtidigt kombinera det med det lokala ansvaret utan att det uppstår felaktiga incitament i kommunen? Om man har öronmärkta pengar eller om man stoppar in det i skatteutjämningssystemet eller i något annat sätt. Det här är ett typexempel på problem som uppstår inom välfärdssektorn när man kan ha olika nivåer på finansieringen. De här kommunerna har dessutom ett problem med att rekrytera personal dit. Och för den som inte har läst Norrlands akvavit av Torgny Lindgren så kan jag rekommendera den, för den pekar på det omvända problemet när den här prästen ska åka upp till Norrlands inland. Han har varit predikant, ska jag säga. Och sen har han blivit kallas det. Ja, han är inte längre religiös i alla fall och han vill göra gott igen och avkristna Norrlands inland. Och till slut så det slutade i alla fall med att de vill att han ska bosätta sig där. Därför att det finns bara en person som har ett riktigt jobb och det är hon som jobbar inom äldreomsorgen. Men nu börjar de äldre också att dö ut där så att de är angelägna att han blir kvar. Ja, det var en kort anekdot där. Han är en av mina favoritförfattare och jag är från Västerbotten. Det andra problemet med skolan. Här finns det flera dilemman som exponeras egentligen. Centralt, lokalt, storskalighet, småskalighet som ni var inne på här. Men det jag vill uppehålla mig här, det är tycker jag problemet, dilemmat regelstyrning kontra professionalitet. Och
Sedan 90-talet så tror jag att vi har genomfört åtminstone ett 20-tal större reformer på skolans område. Alltså såväl socialdemokratiska som borgerliga regeringar. Och det som har varit ett kännetecknande signum för dem där, det är att de har i stort sett inte alls haft någon slags bas i relevant forskning. Utan det har varit väldigt mycket politiskt tyckande om vad man borde göra. Jag hyser en förhoppning att det ska bli bättre där. Men det som har hänt, det är att vi har haft en extrem detaljstyrning från politiskt håll när det gäller skolan. Som har trängt undan professionaliteterna, lärarna, skolledarna. Och jag tror att det, åtminstone skolresultaten har varit en av de kanske viktigaste förklaringarna till varför de har sjunkit. Det är svårt att svara på varför politikerna har gått så långt när det gäller skolans område förresten. Möjligen är det för att vi känner alla efter 9 eller 12 eller ännu fler år i skolan att vi kan skolan och känner oss som experter, och det tror jag är en allvarlig feltanke. Det tredje problemet, sjukvården och den ökade ojämlikheten där. Jag tänkte ta upp det här som det sista dilemmat som berördes, nämligen informationen. Om vi nu har en ökad ojämlikhet och vi vet att det är de som är socioekonomiskt starka, med de med bra utbildning, som har fått en bra sjukvård tidigt, får en bättre sjukvård idag och har även tidigare fått en bättre sjukvård. Tidigare kan det där ju kanske förklaras av att det var relationsbaserat, att läkaren och läraren i kommunen kände varandra eller kände någon slags samhörighet eller så. Idag är det inte på det viset bara, utan idag är det också så att vi har en möjlighet genom Google och på andra sätt att skaffa oss kunskap om våra åkommor. Har vi ont någonstans, då googlar vi på ont i hälen och så kollar vi om det är att jag har hälsporre. Jag tror inte att det är så himla bra. Min fru blev tillrättavisad av vår husläkare när hon hade gjort en självdiagnos. Han sa att jag tycker du ska ligga lite lågt med det där, och det ska man nog göra. Men vi har en otrolig möjlighet idag att läsa in oss på behandlingsmetoder, mediciner, erfarenheter genom tillgången till nätet idag. Och det där är i stort sett bara bra. Men det är också så att vi som använder det här, jag gissar att de flesta som sitter här inne har googlat på något sådant. Inte minst när man ska på ett återbesök, man har kollat upp vad man har för mediciner, vad det finns för alternativa behandlingsmetoder om man inte känner att man har uppnått de resultat man har hoppats och så vidare. Allt det där är i grunden väldigt positivt. Det uppstår en mer konstruktiv dialog mellan läkaren och sköterskan och patienten, vilket är väldigt bra. Men sen har vi en grupp som inte gör det här, som inte får den här informationen eller är förmögen att ta till sig den eller har kraft eller initiativförmåga att söka själv. Och det jag kan se i förlängningen av det här, om inte vårdgivarna och ansvariga försöker kompensera det här, det är att den här ökade ojämlikheten riskerar faktiskt att öka. Ofta handlar det här också då om grupper som kanske är multisjuka och som tycker att det känner sig i en ganska underlägsen situation när man möter välutbildad vårdpersonal. Jag tycker alltså att de här dilemmorna är väldigt bra, ett bra sätt att angripa den här problematiken. Så, nu var det slut med ros. Nu tänkte jag vara lite mer kritisk. Ett dilemma som jag saknar faktiskt, och som jag tycker själv också är ganska komplicerat, och det är dilemma valfrihet kontra kontinuitet. Så det är klart att jag har inte träffat någon som säger att jag är emot valfrihet. Däremot har jag träffat en del spännande personer att prata med som säger att det där är lite komplicerat.
Alltså det är klart att vi vill alltid välja den bästa, vi tror är den bästa skolan till våra barn. Vi vill själva när vi ska välja vårdcentral eller husläkare välja den vi tror är bäst. Och vi vill välja det bästa äldreboendet till våra föräldrar. Men när vi sedan har gjort det här valet och det visar sig att något av valen eller flera kanske inte var så väldigt bra, hur gör vi då? Ja, alltså jag tror inte att många tycker att det är ett större problem att byta vårdcentral. Men däremot att flytta barnen från skolan efter 1,5 år i samma skola med kompisar och sådant. Det där är ingenting som är enkelt att göra. Jag tror att många föräldrar i den situationen hellre skulle vilja att barnet kunde stanna kvar i klassen, i plugget och att man kunde lösa problemet, vad det nu är, på ett annat sätt. Och jag tror också att om vi har en dement förälder som äntligen har fått en plats på ett boende, att vi då, om vi är missnöjda, hellre skulle vilja försöka lösa det på det boendet än att använda exiten, alltså att flytta mamma eller pappa till ett annat med all den omställning, all den oro som finns. Så att valfriheten i ett sånt här system, den är inte alltid optimal. Och där man kanske måste fundera över, finns det annat sätt att kunna påverka kvaliteten i skolan, i ett äldreboende, än att alltid, jag menar, är jag missnöjd med min ICA-handlare kan jag gå till nästa ICA-handlare eller till Konsumbutiken. Och det är inte alls samma dramatik kring det. Jag tycker att det är synd att ni inte hade med det dilemmat, men ni antydde ju också att det finns fler dilemman än de här. Ja, just det. Inledningsvis så sa jag att jag tyckte att forskningsöversikten var bra, men jag var kritisk på en punkt. Och det är när ni har lagt in en faktaruta om New Public Management på sidan 12. Jag har kollat, jag har ju ett gammalt manus, men jag kollade att det var det på sidan 12. Det är den norske forskaren Morten Ögård som har, ni har tagit hans definition av New Public Management. Jag tycker att en forskningsöversikt som kommer ut 2015 skulle ha lite fräschare material än en ganska halvstarrig teoretisk definition från år 2000. Vi har 15 år av empiri och erfarenhet av hur det här har fungerat. Och det nämns ingenting om problemet med rapportskrivande, detaljreglering som New Public Management har lett till och som också har trängt undan professionaliteten i stor utsträckning. Det tycker jag är ett litet minus. Det är inte så farligt. Sen tänkte jag kommentera den här debatten om vinst i välfärden. Jag är ju en obotlig, nästan konstitutionell optimist. Jag tror att vi kommer att hitta en klassisk svensk lösning på detta. Men jag vill bara påpeka det, att, och det kanske beror på att jag ibland kan känna någon slags konkurrens om uppmärksamhet på vänster, till vänster och mitten i alla fall. Jag tror inte att det beror på att Jonas Sjöstedt eller Göran Greider har lyckats övertyga svenska folket, som ungefär 70% tror jag det var i någon Novusmätning och sådär, hade sagt att de var motståndare till vinster i välfärden. Alltså släpper man in aktiebolagsformen som associationsform i verksamheten, då måste man acceptera att det uppstår vinster. Jag tror helt enkelt att förklaringen till det här stora motståndet, det är naturligtvis sådana här konstruktioner med räntesnurror, konton på Kaimanöarna och sånt där. Och det enda vi kan lära oss av det är att det är ont när man skjuter sig själv i foten. Tack ska ni ha. Tiden. Vi har inte mycket tid här i dag. Ja, du har tiden. Är det så att vi ska gå vidare till nästa punkt, eller är det någon som akut känner att här är någonting som måste skjutas in, så vi har missat det? Är det någon medverkande i projektet? Då har jag färdigt.